mat till sjuka personer. Personer som inte mår bra och inte får äta annat. Äckligt. Det går ett rykte bland vissa nyanlända att det inte finns en rik svensk matkultur. Ni är grymma på många sätt, men mat är kanske inte eran grej. Men Sara, jag håller inte med dig. Okej. Så idag ska du få testa på riktig svensk husmanskost. Sara testar svensk husmanskost. Jag har gjort en meny till dig. Okej. Pyttipanna. Ärtsoppa och pannkakor. Kalops. Smörgåstårta. Raggmunk. Pyttipanna. Jag vet att det innehåller potatis på något sätt. Oj, nej! Namnet kommer ifrån att man använder matrester. Ja, jag är inkluderad. Ja, jag är inkluderad. Jag är integrerad. Okej, men nu testar jag. Pyttipannan består av tärnad potatis, lök och kött eller korv som steks ihop. Den serveras ofta med stekt ägg och inlagda rödbetor. Rätten skapades under 1800-talet när människor ville spara och använda sina matrester. Namnet pyttipanna betyder smått i pannan. Ja, du måste lägga det här i allt typ. Jag är inte ett fan. Det är inte så kryddat så att det finns inte så många smaker helt ärligt. Det är lite torrt. Den här maträtten ger jag 4 poäng. Kan jag ta det här ägget? Jag älskar ägg. Ärtsoppa och pannkakor. Alltså jag fattar inte den här kombinationen. Att äta ärtsoppa och pannkakor på torsdagar är en tradition Sverige har haft ända sedan medeltiden. Fredagen var fastedag inom kristendomen och man ville äta sig mätt dagen innan. Denna tradition lever vidare idag men är inte lika kopplad till religion. Jag tänker att du skulle kunna äta det där och jag äter det här. Hur mycket? Mycket. Men det här, alltså det här är ingen soppa. Så jag vill att du tar med både Det ärtsoppa här och vill jag inte senap. äta. Mat till sjuka personer. Personer som inte mår bra och inte får äta annat. Behöver du dricka någonting? Ja, eller? jag tror det. Då tar vi fram en svensk klassiker. Kan inte vi ta bort något annat som inte är en svensk klassiker? Mellanmjölk. Här har vi det. Den enda dryck du får dricka idag. Eller lingondricka. Vad bra. Det är någonting som fattas här. Alltså, du måste kombinera det med någonting annat kanske. Har du testat och ha lite mjölk i? Oj. Jag fixade din maträtt. Nu smakar det mycket bättre. Ärtsoppa görs av gula ärtor, fläsk och lök. Den serveras ofta med senap till. Svenska pannkakor är tunna och innehåller vetemjöl, mjölk, ägg och salt. De serveras ofta med sylt och grädde. Nu tycker jag... Nej. Jag hade gärna ätit det här med chokladsås eller något. Och glass. Jag ger det här 0 poäng. Jag hatade det. 8. 8. För jag gillar faktiskt lite tjockare pannkakor. Men det här är okej. Kalops. Nej men alltså det finns ju något liknande på arabiska som låter typ samma sak. Det är kött. En köttbit. Kalops är en gryträtt som innehåller nötkött, lök, morötter, lagerblad och kryddpeppar. Den serveras ofta med kokt potatis och inlagda rödbetor. Namnet kalops kommer ifrån ett engelskt ord, collops, som betyder skivor av kött. Rätten lagades redan på 1700-talet i Sverige och Finland, men inspirerades av engelska och franska kötträtter. Det var inte alls som jag hade tänkt mig. För jag tänkte typ steak. Men du kan inte säga att det här är svensk. För att Det här är svensk husmanskost. min mamma gör typ samma sak. Det är lite basic. Alltså det är bara potatis och köttbitar. Men vad är det du vill ha?
Nej, alltså, men jag menar bara alltså det finns såna här maträtter över hela världen. Alltså de här köttbitarna smälter i munnen och det är jättegott. Den här maträtten får 6 av 10 poäng. Jag är inte så impad, men det är gott. Men nu blir det bra. Nu ska vi levela upp. Smörgåstårta. Jag älskar smörgåstårta. Smörgåstårta är en kall tårta som består av bröd i lager. Mellan lagren har man fyllning som till exempel skaldjur, lax, skinka, leverpastej, ägg och grönsaker. Tårtan täcks och dekoreras med majonnäs, gräddfil och färska råvaror. Rätten blev populär på 1960-talet när konditorer ville skapa en festlig smörgås. Idag är smörgåstårtan vanlig på kalas, bröllop och fester. Älskar. Det är så många smaker på en och samma gång. Det var jättegott och det där skulle jag kunna äta till frukost, lunch, middag. Det spelar ingen roll. Känns det här unikt för Sverige? Ja, men jag har ju inte sett någon annan göra det här. Så att det är unikt. Det är skitgott. Men det är kanske lite dyrt. Hur många poäng får den här? 10. 10 av 10. Banger. Älskar. Jag kan inte läsa det här. Kolla in i kameran. Jag kan inte läsa det här. Raggmunk. Att ragga är ju att försöka flirta lite med någon. Jag har ingen aning vad det här skulle kunna vara. Jag vet att ni älskar potatis, så det innehåller potatis på något sätt. Jag vet inte. Nej. Du måste ge mig lite. Okej, raggmunk. Helt rätt, man raggar på någon. Det är det här man brukar bjuda, men när man vill ragga upp någon så bjuder man på den här rätten. Nej, men det är allvarligt nu. Nej, jag skojar. Gud. Men så här är det. Raggmunk, den här rätten heter det för att konsistensen är lite raggig. Raggmunk är en pannkaka gjord på riven potatis, vetemjöl, mjölk och ägg som sedan steks i smör. Den serveras med stekt fläsk och lingonsylt. Bönder lagade liknande rätter på 1800-talet, men namnet raggmunk kom först i början på 1900-talet. Den här maträtten är extra populär i Östergötland, som är en av Sveriges största potatisregioner. Den ser typ exakt ut som en pannkaka. Men det jag märker är att ni typ använder samma saker i alla era maträtter. Så typ det här äter man med köttbullar också. Men också här. Men med pannkakor. Alltså det är bara liksom överallt. Lingonsylt är liksom en favvo. Det finns lingon i svenska skogar och därför är det jättebra att använda det till matlagning. Jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Det här är faktiskt alltså, en av mina absoluta favoritmaträtter. Jag vet inte vad det är. Det är blandningen av salt. Det är lite potatis men ändå lite pannkaka. Och så sött. Ja, det här smakar ingenting för mig. Alltså det smakar ingenting. Då har vi smakat 5 traditionella husmanskoster. Exakt. Jag vill att du rangordnar de här från 1 till 5. Vi börjar med den jag älskade minst till den jag älskade mest. Och då är det en självklarhet att den där blir nummer 5. Ärtsoppan. Jag är ledsen att dra ner pannkakor med den. Raggmunk blir nummer 4. Pyttipannan nummer 3. Kalops är nummer 2. Nummer 1. Smörgåstårta, det bästa vi vet. Nu har Sara fått testa på några av våra traditionella svenska rätter och ni har också fått lärt er lite mer om dem. Nu är det dags att packa ihop, tror jag. Ja, det är lite. Jag tar den här. Men jag vill ju också ha den där, Sara.